Hi, hello! Alltså, ja, det här blir en annorlunda video. Men det är liksom... Hjälp! Jag har fått ett paket som är tyngre än mitt liv! Till och med så här, påfågel fjädrar på. Väldigt snyggt dekorerat. Typ papperet fick mig att tänka på Pride och även på sameflaggan. Go Sam. Jag ska läsa kortet. Så grattis. Ja, ska vi se. Okej. Då står det i mitt födelsedag att det var ett speciellt år. Då föddes du. Grattis önskar Ylva och Moa. Tack, vad snällt. Andra kända födda människor, priser, nyhetsåret, idrottsåret, nöjesåret. Wow, det här var ju jättekult. Det här kortet älskar jag. Tack! Inte för att jag gillar lila, men det var ljuslila, så det är godkänt. Varför gillar jag ett mörklila? Varför? Jag ska ju ta bort de här fina, vackra fjärnorna. De måste jag typ sätta upp på väggen som en tavla. Kolla vad fint, va? Vad kan det vara i det här? Det här pappret var ju jättefint, verkligen. Men, känner jag Ylva och Måre efter det här en blöjkartong under. Då behöver man lite papper. Kanske inte är det. I don't know. Här flyger en massa Pride-papper. Nu ska vi se. Nu kommer man in i paketet. Alltså, ser ni? Vad mycket! Jag tänker att jag lyfter upp typ en och en grej då och visar. Först är det nog helt sagolikt med löv. Jag älskar löv. Och det är typ så laminerat. Vad fint! Tack! Underbart. Gardin! Hissgardin! Nämen! Nämen, jag som inte har några gardiner. Vad härligt! Här är det något underbart också. Ska vi börja med det här som är typ i en sån här kompostpåse? Jag känner igen ränderna. Det är såna här underbara. Alltså, fattar ni att Ylva och Moa klarar av att odla de här själva? Det tycker jag är så stort. De är typ proffs. Det här är jättegott. Vissa brukar säga, vad kan man ha det till? Fräs ner i en gryta eller blanda i potatismoset. Det är jättesmaskigt. What is this? Tänd ett ljus. Det är ett ljus. Nämen. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt alla små kryp, de brinna. Ja, de får brinna. Vad är detta för sak? Det var från en kläklika. Det visste inte man kunde göra. Det var ju skitsatt, så ni. Jag ska på bal. Ja, det känns lite så. Cookies! I am the cookie queen. Det var nice. Bites. Det var också nice. Och en massa. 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 Nice. Det är plopp med bilar. Det är White Twix Center, I love Center. Dubbelnogat. Tre stycken sådana, Pigall. Den här har jag inte smakat på evigheter. Oj, vad smaskigt. Jag blir bortskämd. Fast jag ska ju liksom snart dö, för jag har ju blivit gammal nu. Zoom, happy Zoom. Jag brukar ofta ha Zoom meetings. Då kan jag smaska på de här. Och vad är detta? En keyring. Jag har ingen keyring. Superlight. Okej, press once for superlight. Press again for power flash. I'm gonna be the power flash. Va? Okej, light. Det är ett litet light, ser ni? Jag kan blända riktigt mycket. Och superflash. Flash. Men det blir nice. Vad härligt. Då kan jag skrämma slag på folk ute.
2. En broccolistrumpa. Va? Banana. Och en smiley face. Vad härligt. Hur visste ni att jag behövde strumpor? Tack. Supertack. Och sen en sån här frän. De var jättefina. Det var kreativt. Väldigt kreativt. Skumma bananer. Är det skumbär? Mega size. Alltså jag visste inte ens fast så först trodde jag det här var te. Wow, hur smakar de här? Skum och banansmak. Nice. Tack. Det här är min favorit, måste jag känna. Det här är typ min favorit. Bueno! Trepack. Nu blir jag bortskämd. De här finns vita också, men då har de också kastat strassen på. Vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Jag har inte kollat vilken smak det här är, men ni ser. Den här har smakat en gång förut, men tyvärr så gillar inte Isabella den här så jättemycket, så köper den någon meny och en egen. Jag råkar knäcka den en gång till sådär, så då blir den så här. Den blir lika sned som Isabellas rygg. What is this? Prassel. Det var något evinnerligt prasslande. En Mumin-mugg! Men hur geda mig! En Mumin-mugg! Va? Jag har en Mumin-mugg! Ah! Vad fint! Lilla My. Jag brukar se ut som Lilla My ibland för jag har värsta såna grejer här bak. Fast nu är den utsläpp. What is this? Oh, det är till Isabelle och morfar. De får också. Det står supermorfar på den här och så står Isabelle på den där. Vad bra! Super Isabelle och supermorfar. Vad står det på min? Superflash. Nej! Det står ju något. Det såg ett super special friend. Vad härligt, vad snällt. Vad glad jag blir. Ni är så underbara. Här är en t-shirt. Jag tänker blunda så ni får se först på det. Sesame Street. Åh, Sesame Street. Nej men. Vad heter nu alla? Det är Cookie Monster. Och så den gula kycklingen och Elma. La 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 la, la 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 la, Elma's World. Nej men, hur ger de mig? Den här är större än mitt liv. I have no words. Kan ni fatta? Alltså, oj! Hur kan man ens odla en sån här? Wow, proffs! Vad glad jag blir! Man kan ha liksom styrketräning. Den är jätte... tung och stor. Sen är det här ett Mumin igen. Är det vad det är i då? För det är det man aldrig vet. Jo, det är ju det. Så det är alltså salt och pepparkar alla Mumin. Nej men kolla vad söt. Va? La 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 Mumins world. Vad härligt. Och är lika irriterad lilla My där som jag brukar vara när Isabelle inte har torkat upp efter sig när hon har duschat. Men så fina grejer. Sen har vi fått något riktigt smask i det här. Här ni alltså. Det var alltså, åh. Heaven. Vad gott det är att fylla år liksom. Sen. Jag har fått det jag önskar mig. Det är den sista grejen i paketet. Hair dryer deluxe. Tack. Men oj. Oj oj oj. Det innehåller mandlar också. Den är bra till jul. Nej, jag vet inte. Almond oil ceramic coated grill. Ska grillas. Va? Och så läste jag fel där också, healthy cooking, det står healthy looking. De har tänkt med andra ordet att jag ska steka mig själv med den här. I och för sig, jag har vissa
här på kroppen när jag råkar bränna mig med en sån här. Men det tänker jag inte göra med den här. Men alltså, tack. Har du typ olika hastigheter också? Ja, det har den ju. Men vad jag blir bortskämd. Va? För alltså typ, den jag har, den är liksom så trasig nu så att den stänger av sig till slutet. En tom kartong, alltså. Det ser ut som en blöjkartong. Eller vad? Jag vet inte. Det är så kul. Jag är på totalt återvinningens sida. Det har lärt lite fel. Jag bor på rätt sida om återvinningsstationen. Men jag gillar att återvinna grejer. Det är liksom varför kasta saker man inte behöver. Det är lite grann som sådär panttänk. Släng en sån där i naturen. Jag blir ofta fett irriterad när man ser sånt här papper och pantflaskor och burkar som är ihopknycklade och ligger ute i naturen. Djur skadas, miljön mår inte bra. Hur många gånger är det inte när det liksom regnar ute, sen kommer det och flyter något sånt där nedför gatan, plast, tejp, det må vara vad som helst. Jag brukar försöka plocka upp det. Ibland ser jag fett löjlig ut, för att när det då skjutsar iväg så där så springer jag efter. Så ja, folk måste tro att jag har en sån mani för plast. Ja, på ett sätt har det, antar jag. Men det har jättefina grejer, tusen tack! Är det så här typ som nu en nyår då liksom, att nu när det blir ett nytt år för mig, att jag då liksom ska önska mig något eller tänka på något jag ska arbeta på? Jag har faktiskt börjat tänka lite grann på hur jag är som person, om jag ska vara ärlig. Och det finns vissa grejer som jag behöver verkligen arbeta på för att bli en ännu bättre människa. För det första, jag ska vara så känslig när folk kommenterar mot mig vad jag gör fel. För jag tar det på för stort allvar, det måste jag säga. Fett stort allvar. Sen, jag tror jag tappar lite grann av, vad ska man säga, självkänsla. Att jag tycker att jag är den värsta i hela universum nu, men jag vet inte. Det var någon som sa till mig så här att, okej, tänk dig att du och dina bästa vänner ska göra ett fotoalbum tillsammans. Ja. Ni är ute på en fest eller på en resa eller något sånt där, sen tar ni en massa bilder. Sen ska du sitta där och gå igenom bilderna och välja ut de bästa till fotoalbumet. Sen ser du vissa bilder där som, ja, de är helt okej. Men så ser du någon av dina kompisar där i bakgrunden, liksom, kanske just håller på att bita in på en stor fet varmkorv och ser helt förvriden ut i ansiktet. Väljer du den bilden då? Nej, för den personen skulle nog bli så värst glad. Nej, du trycker på delete på den bilden. Du vill inte ens ha den, för du vet att den personen ska bli superledsen. Du respekterar den människan, du älskar den människan. Du vill inte göra det mot den. Så alla vänner liksom väljer ut de bästa bilderna där alla ser bra ut. Sen sätter de det i fotoalbumet. Och det fotoalbumet representerar då den här vänskapen. Och jag känner lite så att jag tror att alla hela tiden går och tycker att jag finns bara på bilder som är fula. Men jag börjar tänka där att alla tänker ju så. Att man vill inte svartmåla andra. Så jag ska verkligen från och med nu försöka att inte svartmåla andra. Och att jag får tänka på att det finns människor faktiskt som tycker om mig. Jag menar det här, den här gåvan är ett bevis på det, eller hur? Ja. Sen fick jag också 2 andra födelsedagspresenter. Den ena ska inte visa för den är fett tung. Det är ett värmeelement. Ja, för Isabel hade ett sånt när hon bodde på... Oops, nu hör jag bara säga vad det hette. När hon bodde på HVB-gården. Ja. Så att vi fick en sån. Och sen fick jag den här. Workout Watch. Som matchar. Det är samma märke som till min telefon. Den kostar typ 399 eller vad det var. Jag vet inte, den var skitbillig. Vem fick jag det av då? Ja, en person jag inte längre pratar med. Så jag fick de här för typ några veckor sedan. Ni vet vem. Del 3. Den är väldigt efterfrågad. Ni vet vad jag snackar om. Den kommer komma. Men jag vill inte känna att jag svartmålar denna människa. Fast det blir nästan då. För att han har ju satt sig själv i den situationen, känner jag. Ni förtjänar en förklaring. Och han har lovat att jag ska få ge den förklaringen. Så jag lär väl göra det. Men jag kommer att svettas skiten ur mig. När jag lägger upp den videon. För att jag tycker ändå det är taskigt. Jag vet inte. Jag ska försöka göra det på ett så respektfullt sätt som möjligt. Inte stå och peka finger. Utan bara säga fakta vad som har hänt. Ja, så gör vi.
Och jag svamlar. Ja, men okej. Kanske jag borde uppmuntra alla nu att tänka på sina goda egenskaper. För jag känner lite där att mitt liv är slut nu för jag är för gammal. Jag duger ingenting till längre. Men jag lovar mig själv att jag ska sluta tänka så. Ålder är bara en siffra, eller hur? Jag kan fortfarande bidra med något. Det kan jag. Mm, så det är så. Jag kan fortfarande glädja folk. Så kan inte ni också försöka att tänka likadant? Sen fick jag ett mess av en som heter Asti. Och hon har en blogg. Jag vet inte om hon var nystartad eller inte. Jag har inte gått in och kollat så mycket där. Så jag kan inte uttala mig om, att, om det är en helt perfekt blogg eller vad det är. Men kan ni vara snälla att gå in och checka om den är okej? Och om ni känner för det kan ni följa den och stötta henne. För att hon är rätt ny på det här vad jag förstod. Och hon ville ha lite stöd och support. Jag tänker att vi alla kan väl supporta varandra. Är inte lite nice? Men ja, nu vet ni alltså att jag äger en massa mumingrejer och gardiner och godis och dricka. Och att jag har en ny hårtork. Så vintern är räddad. Jag hoppas att kunna göra lite fler videos här framöver. Och kom ihåg att ni är speciella, ni är underbara. Och det är så kul när ni kommer in i livestreams och säger hej. Det uppskattar jag jättestort. Så nu säger den här gamla människan. Adjö och tack för mig. Vänta. All around me are familiar faces. Nej, nu ska jag inte sjunga. Men nu blir jag förkyld. Ja, just det. Då säger vi så. Och sen ses vi i någon annan video. Ha det gött. Hej!